Återhämtning för svensk skogsindustri dröjer enligt en färsk rapport från Handelsbanken. Med oss för att kommentera har vi Handelsbankens Christian Kopfer. Ännu ingen återhämtning för skogen alltså, men ni spår en vändning första halvåret 2026, eller? Vad talar för att det vänder? Ja, men dels borde vi få se lite medvind i vart fall från att det är ju en mängd med besparingsprogram hos många av skogsbolagen. Så det, i alla fall inledningsvis så kommer det bli lägre kostnader som man kommer att få med sig i viss utsträckning stigande vinster. Plus att skogsråvarupriserna kommer ner här meningsfullt. Först på eller på massaved, men sen också högst sannolikt även på timmer. Så det blir medvind därifrån och sen hoppas vi mer. Det är mer en förhoppning att få se en bättre underliggande konjunkturer under 2026. En ganska så optimistisk prognos ändå. Ja, mer att det är mer en förhoppning, för vi hoppas på att konjunkturen skulle bli bättre redan i år och faktiskt också förra året. Det har inte blivit så. Så det är en osedvanligt djup och utdragen lågkonjunktur och det är extremt tufft för skogsindustrin. Så man ska nog mer tolka det som en förhoppning, men i alla fall att det borde se lite bättre ut här under första halvåret lönsamhetsmässigt. Men det är egentligen inte på att konjunkturen förbättras då, utan att kostnaderna kommer ner. Och hur skiljer sig den här krisen från tidigare kriser, skulle du säga? Nej, men vi hade, alltså man brukar säga på råvaror är nästan så att är det väldigt bra party så blir det sjukt bra hård baksmälla. Och det kan man nog se att det blev här också, för det var ju exceptionell lönsamhet i industrin under 2021-2022. Och det fick man verkligen lida för sen. Va? Så att på det sättet det var rakt upp och sen rakt ner egentligen. Så att det var betydligt högre uppgång och också en väldigt djup nedgång som följdes. Så på det sättet så skiljer den ut ganska mycket från tidigare cykler. Kan man hoppas på mer av en normalisering nu då? Ja, jag tycker det är svårt att säga normalisering, för det är så mycket som inte är normalt i dagens världsekonomi. Vi har blivit mer protektionistiska, vi handlar med varandra mindre, inte mer. Geopolitiska oroligheter kors och tvärs över världen. Så att normalisering, det är nog högst tveksamt. Det tror man bolagen måste anpassa sig till en helt annan miljö än vad som har varit de senaste 10-20 år. Men ska vi titta på hur olika skogsprodukter positionerar sig i konjunkturcykeln som vi ser i er rapport? Vad kan man dra för slutsatser? Jag ser att sågtimmer kommer långt fram till exempel. Är det någonting man ska ha med sig det här när man tittar på olika bolag och hur exponeringen ser ut? Ja, men vad vi har sett är att massavedspriserna, så de röda här, det symboliserar då skogsråvara. Så massaveden har redan kommit ner ungefär 10%, Sverige, Norge, Finland. Plus minus några procent där. Medan vi har börjat se lite nedgångar på sågtimmer, men vi har inte hört så mycket från bolagen. Så att vi tror ungefär att massaved har kommit halva vägen på den nedgången. Så det finns ytterligare ungefär 10% ner där ungefär. Medan sågtimmer har börjat komma ner, och det kommer ju framförallt att ge lite mer support till sågverken. Och där tror jag att det finns någonstans, det är jättesvårt att säga exakt, men 10-15% nedsida kanske från de nivåerna som vi hade på toppen då i somras. Men uppenbara utmaningar i sektorn i stort. Om man tittar på enskilda aktier, vilka gillar du där? Har du några favoriter ändå? Ja, vi är ju väldigt tydliga med då att vi gillar stål och metals and mining, eller stål och metall. Skogsindustrin har inte varit någon höjdare här. Och den har det fortsatt tufft, det är viktigt att komma ihåg det. Va? Men då ska vi titta på ändå vad som bör ligga mest. Om vi tänker oss om man inte har något annat än att investera i en skogsindustri. Om vi leker med den tanken då. Så borde ju rimligen UPM tror vi ligger, för de är mest tidigt cykliskt. De producerar kortfibrig pappersmassa, det är den som kommit ner absolut djupast. Det är den som tror jag borde rimligen börja komma upp fortast. Så de tror jag är ganska bra positionerade här i det nordiska skogsbolagsuniverset här första halvåret i vart fall. Och sen är det ganska tight race då, men UPM tror vi, de borde ligga först där. Vilka är det tuffast? Nej, vi har sett en mängd besparingsprogram. Stora Enso var ute
jag har nästan tappat räkningen på alla åtgärder de har tagit. Va? Billerud, Metze, det sparar ju även, ska man komma ihåg, även SC Holmen har ju besparingar, även om man inte annonserar det på så att säga hög nivå, va? Eller medial nivå kan vi säga. Men det pågår ju nedskärningar i princip i hela industrin, och det är ju verkligen en reflektion av att det är ett extremt tufft läge. Och inte för att man vill utan för att man måste. Va? Och det är också risken då och det är egentligen inte bara för den nordiska skogsindustrin utan det är hela europeiska skogsindustrin, och det innebär då att när hela industrin sparar så mycket som man kan i princip. Och alla gör då det fortfarande överkapacitet i industrin, vilket är högst rimligt kommer fortsätta vara. Men kanske i mindre form förhoppningsvis om konjunkturen kommer upp lite. Och det innebär då att spara bolagen väldigt mycket, försöker de spara mycket pengar, alla försöker spara pengar. Då innebär det att då får det förmodligen, man får inte behålla alla de besparingar utan då trycks priserna ner och vända till. Liksom. För att så fort det blir lite mer lönsamhet i bolagen så då tenderar det att ätas upp lite grann av lägre priser. Då. Så att det är det man får komma ihåg. Men förhoppningsvis så blir det lite bättre underliggande konjunktur någon gång under 2026 och då ser det i vart fall lite bättre ut för industrin i det läget. Ja, vi hoppas på det. Men den här utdragna krisen i skogssektorn, vad finns det för eventuella spridningseffekter av det? Jag tänker, hur viktig är den här industrin för svensk ekonomi? Ja, men den är ju viktig på så sätt. Det har varit en väldigt mycket, vad ska man säga, alltså industrin har klämts som två ändar lite. Så dels en svag konjunktur, så att säga svag efterfrågan på deras prylar eller produkter. Samtidigt som de får betala rekordnivåer för insatsvarorna. Det är liksom en väldigt olycksalig kombination. Så på det sättet då, så spridningseffekterna blir då att om inte vi har en konkurrenskraftig skogsindustri, vad händer då? Va? Ja, då kommer inte den överleva i längden. Va? Vad blir det för spridningseffekter då? Ja, då finns det ingen avsättning för skogsråvaran, i vart fall inte i hög bemärkelse. Va? Så då skogsråvaran man kan göra mycket av skogsråvara. Man kan ju lagra den. Det är ju det som är på modet nu mer. Man undviker att avverka. Bra för klimatet, inte så bra för skogsindustrin. Om vi inte får ut någon råvara från skogen, vad ska då skogsindustrin göra sina prylar? Då? Det är svårt. Va? Så att de spridningseffekterna blir ju där. Så att har vi inte en konkurrenskraftig skogsindustri, ja, då kommer vi inte heller ha förmodligen inte någon lönsam skogsbolag då, som bara äger skog. Va? Ja. Om vi fortsätter på spåret utmaningar. Eukalyptus läser jag utgör ett stort konkurrenshot. Hur stort då? Nej, men exakt, och det är en viktig fråga för det. Så dels har vi då de här hårda regleringarna. Om de inte är jättehårda än så kan de bli det. Och det innebär i grunden att det blir svårare och skogsägare får bestämma mindre egentligen om hur mycket man kan avverka i framtiden. Så det finns och dessutom då så har förbundet stopp mot rysk virkesimport in i Norden, så det är också tryckt upp priserna på skogsråvara. Så det är liksom utgångspunkten. Sen har på detta då en väldigt hård konkurrens från sydamerikanska skogsprodukter som kommer från eukalyptus i grunden. Och anledningen är att den skogsråvaran växer alltså nästan Alltså det tar nästan 10 gånger så lång tid i Norden för att ett träd ska bli avverkningsbart jämfört med hur lång tid det tar i Sydamerika, lite grovt räknat. Och det innebär också då att tittar man på kostnaderna för att producera, om man nu tar pappersmassa som är den mest basala eller produkten på massaved, så ligger kostnaden där, ska vi säga då, runt $300 per ton kanske, medan den ligger på dubbla nivån här i Norden om man baserar den på långfibrigt, vilket man mångt och mycket gör. Va? Så att det är ju liksom en enorm konkurrensnackdel. Sedan är det ju så att nu kommer någon att hicka till och säga, men hallå där, det är ju mycket bättre kvalitet på långfibrig pappersmassa. Det är ju en hög kvalitetsskillnad, och det stämmer ju. Va? Men det är lite grann, jag brukar jämföra med koppar och aluminium. Koppar och aluminium leder både ström. Koppar leder mer ström än vad aluminium gör. Men det innebär inte att man bara använder koppar för det. Va? Utan blir det för hög prisskillnad mellan de två, så försöker då köparna, till exempel av kabelleverantörer, gå över mer till aluminium, vilket händer. På samma sätt är det på kortfibrig och långfibrig skogsprodukter. Att blir det för hög prisskillnad mellan de två, så kommer man i högre utsträckning, så långt som det bara går, att gå över till det ena till kostnad av det andra.
Och det är den faran som finns. Och det är ingenting som händer nu, utan det har hänt under många år. Den kortfibriga marknaden, den tar ungefär 4%. Den knoppar i sig 4% av marknadsandelar var 5:e år ungefär. Men är det ett växande hot? Eller? Ja, det blir ju det, va? Eftersom att det händer, alltså om tittar man på efterfrågan totalt på långfibrig pappersmassa då, så den är ungefär på samma nivå som den var för 5-6 år sedan. Eller något sånt där, var före pandemin, där, slutet på förra decenniet. Och alltså den ligger ungefär där, medan så det som tillväxten är då i termer av slutefterfrågan är på kortfibriga produkter. Så den knaprar ju då i sig då löpande marknadsandelar, och det är ju, kan ju någonting som man kan fixa på kort sikt, men på lång sikt så har man ju inte någon marknad kvar om den kortfibriga hela tiden där knaprar i sig och äter upp kakan, kan man säga. Så att det är absolut någonting att ta på allvar. Jag hoppas inte det blir så. Men det får inte vara för hög prisskillnad bara. Är det för absolut och så otroligt mycket billigare, så kommer de, till exempel Essity, andra typer av bolag som använder sig av pappersmassa för att göra produkter. Ja. Då kommer man att gå mer och mer över till det som är billigare. Det är en självklarhet. Sen går inte det så här från en dag till en annan, att det går så här, blir utslaget från ett år till ett annat heller, utan det tar sin tid. Va? Men det är en långsiktig utmaning. Och sen finns det ytterligare också, Kina satsar också otroligt mycket på odling också av kortfibriga träsorter. Så de försöker också slå sig in där, va? På den marknaden. Och det är ett hot mot vår gran och tall här i Norden. Alltså det är en tuff konkurrens, och den kommer inte bli enklare. Nej, och vad behöver man för åtgärder? Det diskuteras ju flitigt om tullar nu i stålindustrin, så har man ju inte tullar men importkvoter. Är det någonting liknande som fast omvänt då? Ja, men jättebra spaning, Anna. Det är för stålindustrin, från mitt perspektiv, så har det varit helt nödvändigt, det som nu är på väg att hända där då. För det har vi sett en dumpning av stål in i Europa under decennier. Och det har tilltagit de senaste 10 åren. Men, så det är alltså att man inte gör någonting åt det, ja, då har vi ingen stålindustri kvar. Va? Men det är ju en dumpning av prylar. Vi har ingen dumpning av skogsprodukter i Europa, utan det kommer ett flöde in av skogsprodukter från Sydamerika, men det är inte för att det dumpas här, va? Utan det är mer för att det är så billigt att producera. Men däremot får man ju ställa sig frågan då från EU:s håll, att det kan ju komma i fråga då att man kanske behöver införa någon form av skyddstullar, givet att man tycker att det är viktigt att vi behåller en skogsindustri i Europa. Om det hotet blir för stort, då kan det krävas då. Och det är inte helt omöjligt att så kommer hända, men man ska komma ihåg att det är skillnad på det som händer på stålindustrin då, för att där är det ju så sagt dumpning, och det har vi inte den meningen här. Just det. Lite om klimatfrågorna. Jag tycker det är spännande, för Sverige ligger väl bra till i hållbarhetsfrågor generellt. Är det lika enkelt inom skogen? Ja, nej men alltså jag tycker det har blivit så extremt polariserat. Det är lite grann som det var under, jag tror det var förra valrörelsen. Det var antingen så här, halva gänget var bara för kärnkraft i princip, om vi hårdrar det. Halva gänget var bara för vindkraft. Och så blir det så extremt polariserat, istället för kom igen, kan vi tänka båda, eller kan vi ha 2 tankar i luften samtidigt? Kan vi tänka att vi kanske behöver båda? En ganska bra tanke, va? Och det blir lite grann så här i skogsindustrin också, att har vi skogsbolag i industrin då som då argumenterar på sitt håll. Och så har vi då politiker, om vi nu grupperar in dem, som i mångt och mycket från EU:s håll då, som argumenterar på att det blir så extremt polariserat. Va? Istället för att jobba tillsammans och se hur kan vi hjälpas åt att klara båda. Och jag tror inte på de här extremformerna. Va? Alltså att du utsätter industrin för så hårt tryck så deras produkter inte blir konkurrenskraftiga. Det tror inte jag är någon bra metod. Då har vi ingen industri kvar i längden. Det är det som kommer hända. Så att måste tänka mer, alltså den här extrema polariseringen, det skadar i längden det här samhället också. Både Holmen och SCA har exponering mot förnybar energi. Vad krävs för att det ska vända där? Nej, men jag tror att vad vi ser är den här elektrifieringen då, som har pratats om i alla fall under ett antal år, va? Att den verkligen tar fart, och det kommer att ta fart. Det är bara att det tagit längre tid än vad man tidigare har trott. Stegra exempelvis då är ju populärt i dessa dagar medialt och i andra sammanhang. De har ju ändå kommit väldigt långt i sin finansiering. Ska man säga, nu saknas det väl en 10-15 miljarder, men om vi utgår från att det kommer på plats, så kommer man ju då bygga
en industri där uppe i Boden som tar ganska mycket el i anspråk. Samtidigt som då SSAB har en ny ljusbox under slutet på nästa år i Oxelösund. Man bygger om Luleå till 2030. LKAB är där och så finns det ett gäng andra, det är datacenter och så vidare. Så nästan allting, om vi bakar ihop allting, pekar på att konsumtionen av energi i termer av el kommer att gå upp kraftigt. Det är bara med frågan när det händer. Och då kommer också då kan vi inte bara tänka kärnkraft. Så kanske klart 2035 nya reaktorer i Ringhals. Och vi kan inte bara tänka vindkraft heller, utan vi måste tänka båda. Och kanske en del investeringar i pumpkraft mot vattenkraft och sådana saker. Så att det kommer att behövas och det är bara att det är extremt olönsamt just nu. Det är Fortum som säger att det är inte lönsamt att bygga ut någonting överhuvudtaget som det ser ut just nu. Varför vi har alldeles för låga priser. Den återhämtningen kanske dröjer längre än till första halvåret. Ja, jag tror det. Det är högst sannolikt att så kommer det att bli. Jag skulle gissa att snarare andra halvan av det här, om den här 5-årsperioden kvar till 2030-talet då, så 2028, 2029 eller något sånt där. Ja, stort tack Christian för att du var med och kommenterade. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Härgstrand.